Ja, är nu är vi tillbaka igen och vi är tillbaka en dag senare än vanligt och man måste ju ibland förändra sig lite igen och förnya sig. Så idag är det onsdag istället för tisdag. Yep. Men jag hoppas att ni ska uppskatta detta ändå. Välkommen Petrus än en gång. Tack så mycket. Tack! Det är, gott att vara och det är alltid roligt att samtala med dig. Ja, Det är en att samtala med dig också. Halleluja! Och det händer ju lite saker nu. och Det tänkte jag inleda med att berätta om, en liten orientering bara ifrån vad som händer. Folk kontaktar mig. Jag får flera mejl om dagen snart och det är jätteroligt. Och jag ska berätta några mejl jag har fått och sen så ska vi prata om någonting som är hedniskt och som inte är kristna ska ägna sig åt överhuvudtaget, över nämligen att fira jul. Eller är det hedniskt, Petrus? <går> ja, just det. Ja. ska vi försöka bena i. Ja. Vi är, och där ska vi, det blir kanske då huvuddelen av den här videons längd som handlar om julen. Om det är en kristen högtid eller om det är en hednisk högtid. Men jag tänkte börja med en rapport om läget i Polen. Det är ju så här med kyrkor. så lever de ju en tynande tillvaro på grund av den här så kallade pandemin. Och jag fick idag ett mejl från en kvinna som heter Maria Tuchoff. Hon skriver så här. Jag har under en längre tid följt din Youtube-kanal som jag uppskattar. All ära till Jesus Kristus. Underbart att se hur Herren använder dig. Lite info om mig. Jag är snart 23 år och fick möta Jesus för snart tre år sedan. Mm. Jag är född och uppvuxen i Tyskland och bor nu i Sverige. Min mor, som är från Polen, berättar för mig att de kristna i Polen på något sätt har gått omkring lagstiftningen så att alla som tjänar i församlingen, gudstjänsten, får delta. Och hon säger också att det pågår för övrigt en stor väckelse i Polen. Halleluja! Amen, tack och lov! Detta romersk katolska land. Ja, just det. Det är ett av de starkaste, mest benårda katolska ja. landet och tack och lov att en väckelse pågår där i Jesu namn. Halleluja! Och sen frågar hon, jag undrar om det finns en liknande möjlighet för sådant i svensk lagstiftning? Och den frågan passar jag till dig, pastor, eftersom du eller pastor. Pastor Petrus, eftersom du är mm. pastor i en församling och du mm. är i Sverige. Jag är ju inte i landet i Sverige. Och hur ser det ut i Lettland där ni bor? Och då kan jag väl svara Maria att det är väl ungefär samma sak som eh, i resten av världen, höll på att säga. Att det finns restriktioner på hur många man får träffas. Och det, det är så löjligt så det liknar ingenting. Det är ren idioti. Mm. Och, eh, och Jag har ju personligen av uppfattningen att man går inte till altaret med en, as, as, en sån här mask på sig. Därför har jag dragit mig ur all kyrklig verksamhet just nu, och även min fru. Därför att det är då masktvång om man ska träffas. Mm. Och sen är det tio meter mellan varje stol. Det måste föras en lista på vilka som är där, med telefonen. Alltså, det är, det är så antikristligt. så... För min del så ligger den kyrkliga verksamheten nere. Sen är det så här också, Mikael, att en del av dessa eh, våra kära bröder och systrar är faktiskt uppskrämda och rädda på grund av alla dessa nyheter som, som ges. Så då blir det en konflikt där också. Dels har man de här eh, som vågar samlas, som har styrka och tro och kraft och som inte är rädda. Men så har du också rädda syskon och, och bröder och systrar som inte vågar, det vill säga deras och, och det, det är ungefär, det blir ett problem faktiskt. Och mm. därför måste vi vara visa så att vi inte blir till anstöt för, för någon utan låt oss göra det bästa av situationen. Eh, eh, jag minns när jag var i Sydkorea, i en av de stora församlingarna där, i Sydkorea har de nästan alla basilskräck mm. Men den här pastorn han var inte rädd för någonting och han stod och han var arg på folk som kom in med masker och han stod och skällde på dem. De är rädda, vad är det frågan om? Döden är en vinning för oss. Ja. <laughs> det var sant men men det kan också bli onödiga konflikter. Så låt oss vara visa. Och då säger jag så här att de som vågar samlas, låt dem få göra det då. Men då blir det genast ett annat problem som kommer. Därför att då, kommer då kickar den här fruktan in att ja, men du umgås ju med folk utan mask och, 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 och sånt här. Och då kan ju du smitta mig och då på det viset så, så tar jag avstånd ifrån dig. Och det kan orsaka stora splittringar i vår gemenskap och Det ska vi inte låta djävulen få, få, få göra med oss. Utan vi bara bara visa och, och sunda. Och då är det så bra att göra som du, Mikael, Kanske att stanna hemma då, liksom och, och utgå ifrån hemmet. Ja? ja, det är så jag resonerar. Mm -hmm. så att, jag är så leds på det här, men jag hoppas snart att det Trump kommer att göra i USA kommer att välta allt det här vansinnigt ja. upp och ner. Vi ber, var, jag, vi ber för det. Vi ber för det. Eh, sen är det också så att det händer en del också i Sverige. Eh, jag har fick ett mejl från en kille som heter Petter som gjorde mig väldigt glad. Jag ska läsa det för er. Och, eh, han skriver så här, Hej Mikael, jag vill rikta ett stort tack till dig och ditt arbete. Min bästa beskrivning är att jag blev ledd till din video. Herren Jesus Kristus söker arbetare i Sverige och annan viktig Under tid från din kanal till och från, men intuitionen kallar mig denna söndag för två veckor sedan. På samma dag som du laddade upp, så ledde tankarna mig hela tiden till tron att detta inte var ett vanligt sammanträffande. När du dessutom nämnde Karin, som upprättat en hemkyrka i Dalarna och hänvisat till hennes telefonnummer till råga på allt, så blev övertygelsen fullkomlig. Efter att ha sett föreläsningen var jag tvungen att ta steget till andedopet. Jag beslutade mig därför att kontakta Karin som döptes i dig, hos dig i Riga förra året, och så blev det. I söndags, på första advent, döptes jag i Karins hemkyrka i gemenskapen hos hennes församling och följer nu Herren Jesus Kristus på ljusets smala väg. Detta händelseförlopp hade inte varit möjligt utan dig, Mikael och jag är övertygad om att Herren beredde vägen mot frälsningens ovärdeliga gåva. Halleluja! Jag kan inte be ord beskriva min tacksamhet. Gud välsigne dig. Det här är underbart, mm. men jag säger så här, Petter. Jag tar inte åt mig någon ära överhuvudtaget. Utan Det här är en helig Ande som arbetar och använder mig och min kanal beröra människors hjärtan. Så jag ska inte ha någon credit för det här, men samtidigt så är jag naturligtvis jättetacksam att mm. människor blir berörda. och Jag pratade sen med Karin om det här dopet och det hade varit hur fint som helst och jättetrevligt om man hade worshipat och haft en underbar gemenskap. Och Petter, han bor då i norr om Uppsala i ett litet samhälle som heter Söderfors. Så han åkte ända till Garphyttan där Karin bor. Då. Amen. För att att döpas. Och eh, en annan sak som pågår just nu, det är ju då människor som kontaktar oss. Ja. Vill du berätta om det, Petrus? Ja, det är så fantastiskt här att eh, det är som om Herren användes av den här kanalen för att tala till Sverige. För att många församlingar idag är så förstockade och många är så, församlingar idag är liksom, de, de förstår inte vad det handlar om. Men här, de använder, Herren använder sig utav den här lilla Lilla Mikael och mig, lilla mig. Och Det är vi så tacksamma för och många hör av sig. Och Vi har nu en plan på att vi tänkte att vi skulle starta lite sådana här hemgrupper, hemförsamlingar. Och, eh, jag har sagt det att jag är beredd till att eh, komma till de här hemgrupperna. Och vi startar en, i södra Sverige och eh, från södra Sverige, då räknar vi ungefär Linköping och söder över hela Sverige. Det här ska vara den södra gruppen och om den gruppen börjar växa till och många människor är intresserade av att delta en gång i månaden först i början så är jag beredd att ta av tid och komma dit med mina medarbetare. Vi ska ha fest tillsammans, predika Guds ord, undervisa i lärjungaskap, sjunga och spela tillsammans, be för de sjuka. De sjuka ska bli friska och de äh, bundna ska bli befriade. Amen. och Människor ska bli frälsta och döpta. Så var frimodig du som, som bor söder om Sverige och, och, och är intresserad av att vara med i en sån här grupp. Ta kontakt med oss. Mikael eh, skickar eh, eller vi, vi skriver upp våra e-postadresser och så glöm inte att ge telefonnummer så vi kan äda dig på en grupp i Telegram sen för det är via Telegram appen som vi, vi träffas. Eh, vi, vi har kontakt. Sen har vi då en, en i så att säga från norr om Linköping upp till nu ska vi se, var det Jävle har jag för mig att det var. Mm. Och där kommer vi ha en grupp så att vi försöker en gång i månaden träffas och de som bor i Stockholm kan komma till vår gemenskap framöver. Mm. Och sen har vi då från Gävle och norr över Sverige till alla som bor där som är intresserade. Då ska vi också försöka... Och när det växer till sig, när det är ungefär 10 personer i gruppen som, som, som kommer, då kan vi börja. Då kommer jag se till att vi försöker ordna en plats som är bäst för oss alla. Jag kommer att koordinera allting det här och jag kommer att prata med er i de här grupperna och säga vilken plats är bäst för oss alla att träffas i? Sen tänker jag ta kontakt med någon av kyrkorna på, på orten där eller någon annan plats och fråga om vi får låna lokalerna där så att vi kan börja träffas och ha gemenskap. Mm. Hoppas att ni är intresserade och villiga att komma på besök. Amen. Amen. Ja, vi startade igår en telegramgrupp då för, så där alla intresserade som... Vi fick väl ihop 30 namn igår. Ja. Oh, oh. eh, sen kommer den att delas in i tre telegramgrupper då, som är då regionala, som Petrus pratade om. Oh. I Mellansverige har vi redan en hemkyrka som är fullt aktiv och det är ju Karins hemkyrka i Garpenberg. Som, oh, oh. Så den är, ju ett, den är igång och det var ju dit Petter åkte. Så här den arbetar. Och, eh, jag vet att det kommer bli en väckelse i Sverige också, därför att det finns inget annat sätt att hantera den här andliga nöden, den här tiden vi lever i, ja. förutom att ta emot Jesus Kristus. Alltså de inte tar sig inte igenom det som kommer nu utan honom. Nej. Det, det stämmer, det stämmer. Det är otroligt viktigt och jag vill bara säga några ord här. Att, eh, om du vill bli en kristen eller om du inte vet vad kristendom är för någonting, så är det så här att den som är en kristen det är den som har tagit emot Jesus i sitt liv. Det vill säga bekänt honom med sin mun inför andra människor och tror i sitt hjärta att Gud har uppväckt honom ifrån de döda. Den som bekänner att Jesus Kristus är Herren och tror i sitt hjärta att Gud har uppväckt honom ifrån de döda, eller som vi säger vill tro detta om det är sant. Om det är sant. Och då betyder det att hjärtats tro på Jesus Kristus, att han är död av försonade mänsklighetens alla synder på korset och att han uppstod på tredje dagen ifrån de döda. Hjärtats tro leder till rättfärdighet och munnens bekännelse till frälsning. Då, om du har tagit emot Jesus, då är du född på nytt och är du frälst. Då ska du tillhöra en gemenskap, en församlings församlingsgemenskap och du ska också låta döpa dig i din hel utan i Faderns och i Sonens och i din helige Andes namn. Det är mycket, mycket viktigt. Och att man får en gemenskap för du behöver familjen. Du är som ett lamm, ett litet, litet lamd då. Det finns vargar ute som vill slakta och stjäla och förgöra. Och det är viktigt att du kommer in i gemenskap och det är den här gemenskapen som vi ska försöka sammanordna så att vi kan ha det. Och, och det är glädjande att få höra att det redan finns en, en liten hemgrupp som Karin är där hos Karin. och eh, Ja, vi är, vi, är, vi är beredda att komma på besök där också i Jesu namn. Amen. Så det är bara att fortsätta höra av er. Jag kommer också lägga in en länk till den här Telegramgruppen i beskrivningsfältet Bra. så kan ni komma in dit direkt. Ni behöver ladda ner appen Telegram ifrån App Store eller Google Play om ni har Android och sen skapa ett konto. Sen är ni igång. Och den, den kan ni också använda till att prata direkt med mig och Petrus i den appen istället för att hålla på med mail och sms. Jag föredrar Exakt. faktiskt det framför mail. Det är så mycket mail och det är så lätt att missa att svara på eh, något det mail. stämmer. Det är, det är helt rätt, jag, jag vill helst inte att ni kontaktar mig på mejl, utan kontakta mig i telegram. Risken är stor annars att, att jag missar er och glömmer att svara er. Precis samma är det med mig också. Precis samma är med mig också. Ja. Så då har vi sagt det om telegram. Eh, ja, Petrus, det här med julen. Det, vi är ja. i, det var ju första advent i söndags och jag bor ju i den vackra staden Riga. <hör> Och en av de saker jag är stolt över i den här vackra staden är ju då att år 1510 så restes den första julgranen någonsin, i alla fall som är dokumenterad, här i Riga. Och det var en dekorerad gran. och eh, det var ju inte då en religiös sak de gjorde, utan det här var de lokala köpmännen. De lokala köpmännen har alltid varit starka i Riga. Om vi tittar på Rigas arkitektur, ni som har varit här, så är det ju köpmän som har byggt upp staden. Alla de här vackra byggnaderna är ju då palats, många av dem byggda av köpmän. Och köpmännen hade ju makten i Riga på 15-, 1600-talet innan svenskarna ockuperade Lettland. Men i alla fall, de här köpmännen dekorerade träd då med kost konstgjorda rosor. Sen dansade de runt granen då på marknaden, marknaden här i Riga och sen satte de eld på det. Och rosen använde de då sen under många år och det anses vara en symbol för jungfru Maria. Och ni som känner till hur den hedniska religionen romersk katolicism är, så kan man säga att det här är då ett, för mig ett tecken på att julgranen har en lite hedniska rötter. Men om man går vidare i julgranens historia, så är, finns det de som hävdar då att julgranen är en tysk uppfinning från 1600-talet. Men det är dokumenterat att det var här i Riga 1510. Och Det var helt enkelt en hednisk praxis som man ville att föra in grönska inomhus för att dekorera sitt hus på vintern. Och den moderna jultomten är en direkt ättling ett till Englands fader jul som inte ursprungligen var en presentgivare utan något helt annat. Och jag tror du kommer prata om det, Petrus. Mm. Och, och det är även där då så är ju jultomten och, hans och andra europeiska varianter moderna inkarnationer och gamla hedniska idéer om andar som reste i, i himlen mitt i vintern. Och även där kan man då sätta check i boxen. Hedniskt. Jultomte. Julgran. Mm. Nu börjar man bli tråkig här. Mm. Men eh, vi får se vad Petrus säger om detta sen. Jag vet inte vad han har forskat fram. Det är... Det lär vi få se. Det finns ju ingenting i evangelierna, vad jag har hittat, om datum för julen. Och det var inte förrän fjärde århundradet som kyrkans ledare i Rom anammade julhelgen. Och vid denna tiden så hade många människor vänt sig då till en tro som kyrkan fann kättersk, nämligen att Jesus aldrig hade funnits som en man, utan bara som en slags andlig entitet. Och Då tog man fram en plan. Det var att om man, man vill helt enkelt från kyrkans sida visa att Jesus var en riktig människa, inte bara någon som framträdde som ett hologram, en ande. Och vilket, bet, vilket sätt är då bättre att tänka på det än att fira hans födelse som en människa på ett normalt, ödmjukt sätt? Och... Ja. Sen utbröt det krig mellan protestanter och katolska kyrkan på 1500-talet. Den protestantiska reformationen gav ju julen en käftsmäll. Man ansåg att det var då helgondyrkan, alltså avgudadyrkan. Och sen Oliver Cromwell i England. Därför bjöds till och med julen i 25 år på 1600-talet. Det blev olagligt att fira jul. Och likadant gjorde puritanerna, de förbjöd också julen. Då. Men det kanske är så här, Petrus, så här enkelt att vi människor har ett behov att festa lite grann på, i, på, i midvintertiden. Därför att det är så mörkt. Det är en naturlig tid för en fest. I ett jordbrukssamhälle så är skördearbetet avslutat och det finns inget kvar att göra på åkrarna. Philip Shaw han sa så här, det är en tid du har lite tid att ägna dig åt ditt religiösa liv. sa han. Men det är också en period där alla behöver uppleva de här mörka, som kulminerar med årets kortaste dag. Det kan ju lättas upp med högtider och dekorationer. Mm. Och Det är ju annars en risk att människor som bor i en region som vi gör där midvintern är ju becksvart och kall och det är inte, helt, inte heller växer nånting. Då kan det vara så att man lättar upp det med lite fest för att inte bli galen eller deprimerad. Och På så sätt så är väl julen ganska oskyldig, kanske. Eller hur, Petrus? Som ni märker det är jag ambivalent i den här frågan. Och, eh, eh, det ska bli väldigt intressant att höra resultatet av din analys, broder Amen. Petrus. Amen. Amen. Varsågod och berätta. Låt oss Vadå. göra så, Mikael, att vi ska be till Herren först så att eh, den helige Ande får leda mig och eh, ge mig skärpa och styrka. Fader i himmelen, i Jesu namn. Tack för det här inledande samtalet som vi har fått ha. Tack för att du ska leda oss med din goda helige Ande. Kom över oss nu och öppna våra ögon och öron så att vi gör och säger det som är rätt, Herre, det som är sant, det som är riktigt, Herre. Skärp våra sinnen i Jesu namn. Amen. Amen. Jo, men det är helt rätt det som du har talat om Mikael att, att den här tiden, du har nämnt mycket viktiga saker och den här tiden för julen den 24, 25 december har alltså firats i hela världen egentligen. Även innan kristendomens tid så att säga. Och när det gäller Europa så var det ju då den här Tiden då eh, eh, det kallades för Saturnelia, en fest för avguden Saturnus mm. som man tillbad med, med, med under mellan den 17 och 25 december. Eh, då, man, då man höll på med mycket orger. mycket festande och dryckenskap och så vidare. Och man tog in massa saker i, i husen och hängde upp och man gav presenter till varandra. Va? Och eh, det är så att... Eh, Många säger ju då att det finns inga som helst, många teologer och präster säger att det, och pastorer säger att det inte finns liksom något bevis i, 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 i Bibeln och i kristendomen för att Jesus skulle ha fött den 25 december någonting krokarna då. Eh, utan att det här är någonting, det är en fest som man då, och vid den här tiden så firar man också avguden Mithras. Avguden Mithras, det var ju alltså eh, eh, Det är enormt solens son så att säga som föddes vid den här tiden. Och då säger en del okultister och, och satanister att eh, kristendomen har bara tagit del av den här förkristna religionen och, och fört det vidare. Och man har då, Mithras är egentligen då Jesus, man har bytt namnet på honom och så, och, så, och så för man det här vidare och det är katolska kyrkan som har tagit det. Och så har, har det blivit uppstått den här kring, tiden kring eh, julen och så vidare Jesu födelse men, men det här är helt fel Det är helt fel Det är osanning och lögn i detta och det tänkte jag bara prata om lite grann här eh, Det är så här att Den här tiden När kristendomen kom och innan Jesus föddes så att säga så fanns det mycket hedniskt Även i Israel så fanns det hedniska inslag bland judarna man, man, man följde inte Moses och profeterna och, och, och lyssnade inte på skrifterna. Och när Jesus kom och började verka mitt bland Israel så var han tvungen att korrigera många som hade börjat lämnat Guds ord och ersatt Guds ordet med mänskliga traditioner. Och det här var då alltså i Israel, bland judarna. Men som i de hedniska folken runt omkring så hade man naturligtvis avgudar. Och det var ju det här som jag beskrev Speciellt i Europa då och i grekerna och så vidare. Men då är det så här att när kristendomen kom och det blev en väckelse och speciellt i Rom Romariket. så kom det med enorm kraft. Man, man, man predikade evangeliet om Jesus och det blev liksom, i början var det en enorm kärlek och så vidare och det var en enorm kraft med under och tecken. Man uppväckte de döda, befriade de fångna och alla dyrkarna. Till slut så fick liksom Ljuset från kristendomens, från Jesus sanningsord Lyste så klart och avslöjade mörkret och mörkret fick trängas bakåt Församlingen blev som ett salt som var som som hindrade förruttnelsen Och många, även sådana som inte hade varit födda på nytt, ledare, kejsare tog emot budskapet om Jesus och sa att okej, okay, från och med nu ska vi vara kristna mm. Men de var ju inte frälsta och födda på nytt Men de hade sina arméer, de, jag menar, det var en kejsare som sa den första kejsaren som blev kristen han sa Mina arméer ni ska vara kristna, nu ska ni döpa er. Så de gick ner i havet, hundratusentals soldater gick ner i havet och döpte sig. De gick ner som syndare och de kom upp som syndare. Och det var det här då som eh, hände i, när, när, när de gick in i kyrkorna. Så det var ju många som inte kunde läsa och så vidare och, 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 och skriva och man målade bilder och så började man hitta eftersom man inte var född på nytt. Man hittade då i kristendomen när de målade Maria och Jesus, barnet och så vidare. Så ersatte man då Maria blev ju då liksom deras avgudar och Jesus, barnet deras avgudar och så vidare. Så började man då liksom dyrka de här i kristna termer så att säga de här avgudarna. och eh, då var det ett problem också, samtidigt så var det många, många som firade de här hedniska högtiderna. Och då kände pastorerna och prästerna att liksom, vänta, vi måste, nu kommer den här hedniska tiden eh, där man upphöjer Saturnelia och, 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 och Mithras och, och då måste vi göra liksom en motattack till detta. Så man startade en kristen högtid och en kristen fest, precis som du sa alltså att som, ett, som man ville poängtera någonting. Nej, Gud har fötts till människa och då, då satte man till den högtiden just på den högtid där man firade de här avgudahögtiderna. Och ungefär som vi tänker, tänkte själv som, som halloween idag. Kanske inte så mycket, det börjar ju manifestera sig mer och mer i Sverige och i, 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 i Skandinavien, men i England och USA är det väldigt stort. Mm. Och det är verkligen hedniskt, eller som du kan tänka dig i Rio de Janeiro där de har den här stora maskerad dansparaden. Det är fruktansvärda synder som praktiseras där av avgudadyrkan, orger och, och dryckenskap och droger. Och då svarade kyrkan med att säga nej, våra, våra medlemmar och våra barn de får inte gå ut där och ha de här festerna. Så, då, då, då skapade man fester i församlingen och man började då fokusera kring Jesu födelse. För det var ju också en passande sak att ta in just nu. För det fanns vissa heretiker som förnekade detta. Gnostikerna bland annat som sa att Gud kan inte bli del av materia. Gud kan inte bli människa och så vidare. Och det här slog sedan aposteln Johannes mot. Om du läser Johannes breven 1, 2 och 3 Men då var det så att man startade den här, kyrka, den här högtiden. Och eh, då är det liksom... En del har ju sagt då liksom att nej men den här högtiden om julen, det kommer liksom, det är katolska kyrkan som har saboterat allting. Men vi måste förstå en sak. Och det är att Den katolska kyrkan har inte alltid varit så korrupt och satanisk som den är idag. Till exempel, man, man döpte inte spädbarn För en, eh, Det var liksom inte officiell dogm i kyrkan eh, För en i, i, på 700-800-talet där. Då började man döpa spädbarn. Innan så ville man inte döpa sig som spädbarn. Man sa nej, nej, nej. Vi tror och man dyrkade inte de här avguda-ikonerna. Ikonerna på helgonen. Man dyrkade inte dem och böjde sig inte för dem förrän på 700-800-talet så var det den stora ikonstriden i kyrkan. Och sen var inte katolska kyrkan och påven officiellt ledare och Kristi ställföreträdare förrän år 606 efter Kristus. För då trädde den här mannen, konungen, eh, eh, som var ortodox. Han, han trädde fram och sa att nu ska påven vara ledare för alla kyrkor. Vilket det var inte så innan. Innan var bara biskopen för Rom, biskopen för biskopen by, eh, vidare och andra, andra ställen. Eh, det, det var inte så som det är idag. Så det måste vi eh, komma ihåg och ha i baktanken. Eh, så att, varför, vad hände då, då? Vad gjorde kyrkan då? Jo, det fanns en munk som hette Exiguus, Exigus. Som han, han, eh, han dog år 544. 544. Så det var alltså en tid innan påven blev liksom... Eh, eh, de tog den här eh, läran om att påven var Kristi ställföreträdande på jorden. Och han dog alltså 544. Han kom från Ryssland. Och han började då, man började då att räkna ut när föddes eh, Jesus? Och då utgick man ifrån Roms grundande. Eh, och man räknade då tillsammans med andra skrifter att eh, då, eh, Roms grundande var alltså 753 år. Efter, alltså 753 år efter Roms grundande så föddes då Jesus sa man. Och då började vår tideräkning. År 1, Anno Domini alltså eh, så att säga. Och han utgick bland annat från en man som hette Det här är lite han levde Han föddes 170 efter Kristus och dog 235 efter Kristus. Han hävdade nämligen att Jesus Kristi födelse var den 25 december och argumentet gick till så här ungefär. Att punkt 1 då var att Gud skapade världen den 25 mars. Det kom man fram till. Två, Punkt två var Jesus kan inte ha varit ofullkomlig och därför måste ju också Jesus som är, som, som är en ny Gud kommer i köttet också då har skapats i Marias moderliv den 25 mars och nio månader efter det så föddes då Jesus och det var den 25 december. Men låt mig få säga, det är lätt för oss att skratta till det här. Men jag ska berätta lite grann att det är nämligen så att vi är fostrade, vi är järntvättade från första början i Sverige och i västvärlden många gånger med, med att vi har det här med eh, miljarders och miljarders år och man kan inte veta så mycket och, och e, evolutionsteorin och så vidare. Men på den, vid den här tiden, och det är ju väldigt viktigt, så trodde man på Bibeln till hundra procent. Man ansåg, och, och det gör jag också ska jag säga, det gör jag också. Men om man bara utgår ifrån Bibeln och följer Bibelns kronologi och går tillbaka genom historien så kommer man faktiskt fram till såna här, sådana här tidräkningar. Och Frågan är då, kan man göra det? En del skrattar. En del teologer de skrattar, det kan man inte alls. det. Jag tror att man kan det. Jag är så här barnslig. Jag så här tror att Gud har bevarat sitt ord. Jag tror att Gud, Guds ord är sant, och allt som står där är sant och äkta. och riktigt. Och riktigt. Jag kan också eh, faktiskt argumentera för min sak, rent bibliskt. Men frågan är då men vi har ju de här tankarna så att vi har fått det med modersmjölken, socialismens indoktrinering om att bibeln är falsk och att man kan inte komma fram till att evolutionsteorin är sann. Det är ju vetenskap och fakta. Mm. Och då säger, man, då, då säger man så här, ja men då? För att om du räknar, om du följer bibelns ord så kommer du fram till att Bib jorden och universum är 6000 år gammal ungefär. Men medan om man, om man följer evolutionsteorin så är det miljarders år. Men hur kan vi komma fram till, om Bibeln säger att världen och universum är 6000 60 år gammal hur, hur kan man komma fram till det? Stämmer det ens överhuvudtaget? Jo, men om du då kollar då liksom, vad säger vetenskapen? Och nu vill jag bara ta några exempel för att vi, vi skrattar lätt när vi läser biskop Ascher och hans teorier och så vidare och de här grejerna, vi ska skrattar åt det, men faktum är att vi ska egentligen skratta åt evolutionsteorin. För att nu ska jag nämna fyra fakta som säger att jorden och universum kan inte vara äldre än 6000 år. Och nu ska jag säga det, nu ska du få höra. Det första vetenskapliga fakta som finns och säger att jorden inte kan vara äldre än 6000 år. Det är jordens magnetfält. Jorden, runt jorden så har jorden ett magnetfält som skyddar oss ifrån kosmiska negativa farliga strålningar. Som gör så att vi skulle dö och inte klara att livet inte skulle kunna finnas och existera på jorden. Därför har jorden ett, ett, ett magnetfält. Men man kan räkna ut på, med punkt och pricka att för varje år så förlorar detta magnetfält sin styrka. För varje år en liten del av sin styrka hela tiden. Och om man då drar en slutsats, en logisk vetenskaplig slutsats så kan man komma fram till att det, den här, att det har förlorat si och så mycket i värde för varje år. Det kan ju inte ha pågått i miljoner år. Eller det kan inte ens ha pågått över 6000 år. Därför att dels så skulle styrkan ha blivit, om magnetfältets styrka skulle blivit för hög och dödat allt liv på jorden. Eller så skulle det, processen ha tagit slut om det var för länge. Så ungefär 6000 år eh, kan den här processen ha pågått, inte längre. Vi har ett annat argument, solens rockbälte. Det är ett vetenskapligt bevis. Solens eh, dragningskraft drar åt sig 12 000 ton partiklar i vårt solsystem. Per sekund. 12 000 ton per sekund i och med dess dragningskraft. Om den här processen skulle ha pågått i flera miljarder år som de här förvirrade evolutionisterna och ateisterna säger. Så skulle det inte finnas något, något endaste stoftkorn kvar i vårt universum. Nej. Men den här processen att solen drar till sig så mycket stoft. Den kan bara ha på, pågått ungefär i 6000 år. Inte längre. Ett annat exempel. Det är våra kometerna i vårt solsystem. Kometerna i vårt solsystem flyger runt kring solen på det här sättet, de går i som en eklipsbana. Två gånger om året, eller två gånger, så passerar den nära solen, så går den långt bort ifrån solen, så kommer den nära solen, så går den långt bort ifrån solen. Det betyder att man har ju en kometsvans. Kometsvansen betyder att kometerna förlorar massa varje gång de passerar nära solen. Den smälter för kometer består av is och, och olika ispartiklar och så vidare. Och när den kommer nära solen då smälter den och då uppstår den här svansen. Och sen kommer den långt ifrån solen och då, då är det inte någon fara längre och så vidare. Den här processen kan heller inte ha pågått i mer än 6000 år därför att då skulle det inte finnas några kom kometer kvar i vårt solsystem. Därför att det, de skulle ha brunnit upp och försvunnit och slutat existera. Men det finns fortfarande kvar kometer. Och då säger vetenskapsmännen, ateister, förvirrade ateister eh, och, och, och evolutionister. De säger att det finns något som heter ortsmoln. Ortsmoln. Och det ortsmålet skickar in nya kometer hela tiden. Jaha, vad har du för bevis för att ortsmål existerar då? Nej, det finns inga bevis. <går> Så de är troende. Vet du. De, är tro, de tror på, på ett barnsligt sätt. Okej, okay. sen har vi ett annat exempel på jorden trycket i våra oljekällor. Man säger att oljekällorna är, oljan är miljontals och miljontals år. Men det finns ett tryck när man borrar ner så kommer man till, ner till oljekällorna och så börjar det spruta upp olja. Känner ni till det? Och Det här trycket har man mätt upp och det, det förlorar också för varje år en viss del av trycket oss. Så att det kan inte heller ha varit äldre än 6000 år. Sådana här bevis finns hela tiden men det får du inte höra i skolan och det får du inte höra någonstans ifrån. Att faktum är att det finns mycket, och jag skulle kunna sitta så här och bara tala om, om exempel och, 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 som, som visar att jorden och universum kan inte vara så gammal som de säger. Men de säger så, evolutionisterna, därför att de behöver tiden. Tiden är deras gud för att de ska kunna tala om sina evolutionistiska förvirrade lögner. Men vi vet att Bibeln såg är sann. Så när de här eh, prästerna som räknar ut och följer Bibeln, Så kan de komma fram till ganska starka, starka argument just utifrån Bibeln. Att det var omkring där någon gång... En del säger att bis, biskop Usher räknar ut att det var den 22 oktober som, som tiden började då Gud skapade allting. Och Det är ganska spännande. Så det är, jag vet, the Annals of the Earth, det är ungefär en sån här tjock bok som du kan läsa historia skrivet av en man som är biskop Asche. som alla hånar och skämtar för men som faktiskt var redan vid åtta års ålder så var han alltså så intelligent att han, han, han började läsa på universitetet när han var tolv år. Och det var inte sådana universitet som vi har nu. Om du, tror, om du tycker att läkarlinjen idag är svår och man läser läkarlinjen, det är ingenting jämfört med den skola som de hade på den tiden. Men där skulle man tala både flytande hebreiska, grekiska, latin och så, och så vidare och så skulle man... Det var enormt svåra saker. Men han, den här biskop Usher, talade flera, flera språk och var mycket, mycket intelligent och han, som 15-åring så var han redan utbildad. Eh, hade han en utbildning. Han är, som 14-åring så fick han sin Bachelor Degree. Och som 15-åring så, så fortsatte han och blev då senare en mycket, mycket duktig historiker. Så att han skriver om detta, men okej. Okay. Då var det så alltså. Ja. måste man ju ställa. Jag vet att någon kommer ställa frågan i kommentarsfältet så vi kan gärna ta det direkt. Ja, ja. Vad frimodig. Det här med dinosaurierna kommer ju folk att fråga om. Bra. De har ju då klassificerats av att vara flera miljoner år gamla. Vad säger du om det Petrus? Ja, det som är så fantastiskt. Det här ordet dinosaurier det uppfanns först i, i mitten på 1800-talet. Mm. Innan så kallar man dem för drakar. Mm. Det var dragons som man sa. Ja. Och då är det så här att Bibeln talar om två dinosaurier i Jobs bok. Mm. Så talar det om eh, Behemoth och Leviathan. leviatan och Behemoth. Och det är en beskrivning, perfekt beskrivning på två dinosaurier. Eh, en del då patetiska teologer och, och, och präster har velat säga att nej men de där Behemoth och Leviathan det var ju en krokodil och en flodhäst. Men det står i beskrivningen i Jobs bok om att eh, Behemot han, ha, han för sin svans som en stor seder, ett cederträd. Det kunde bli 30 meter högt. Va? Mm. Och så står det om att Behemot är Guds största skapelse på land. Mm. Och eftersom vi hittar idag dinosaurieskelett som visar stora, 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 mäktiga varelser mm. så kan vi veta att åh, det här är någonting som Guds ordet talar om. Men återigen, det här har också blivit förvanskat. Historien är förvanskad. Vi är hjärntvättade med socialistisk, ateistisk, eh, falsk politik. Va? Och vi måste komma tillbaka till de här sådana. Och sen, nu ska jag berätta en annan sak. Det var en känd kvinnlig professor som hittade DNA eh, i ett t ben för ett tag sedan. Det var bara några år sedan. Och det kom fram och den blåste upp det i alla tidningar. Det är fantastiskt, fantastiskt! Man har hittat blodceller och DNA från, från en T-rex stort ben och det skrevs i varenda tidning. Så här. Sen kom kreationisterna, de kristna vetenskapsmännen som tror på Bibeln. De sa, ja, men vet ni inte att DNA-cellerna eller DNA förstörs eh, redan efter 10 000 år? Det är ju bekräftat vetenskapligt. Och de sa, ja, ja det stämmer. <laughs> ja, men Det betyder ju att den här, den här dinosaurie-cater var äldre än 10 000 år och då har ju Bibeln rätt. Helt plötsligt stängde de ner allting. De stängde ner allting. Ja de var bara, hej nu kan vi inte göra det. Då, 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 då sa de, vet du vad de sa då? Ja, det ja. var någon som hade tappat, nyst in lite blod eller någonting i provet där så det var inte. Ja. Men, men faktum är att det råder en konspiration och, och det står i Bibeln att hela den här världen ligger i den våld. De vill inte få sanningen, men Guds ord är sanning. Och den senaste idiotin är ju flät ört, ja, ja. Flat Earth. Ja, ja, det är också viktigt. Och det, det där är också, vet du vem som start, startade Flat Earth-teorin? Nej. Du vet, innan den blev så populär för några år sedan. Ja, jag hörde redan den här teorin för 30 år sedan när ja. jag var nyfrälst. Mm. Och då var det ett, ett, ett ateistiskt vetenskapligt samfund som gick upp och, och, och tog upp det. Och de startar den här, här, den här organisationen bara för att håna kreationister och kristna som sa att, att Gud hade skapat allt på sex dagar och vilar på den sjunde. Och då startade de det för att visa att ja, vi, vi är, vi, vi är flat-earthers. Mm. Sen har den här, den här lögnen den, den är tagits, upp, tagits upp av kristna. Så nu börjar kristna tro på den här att jorden är platt och så vidare och börjar köra med massa saker. Men Bibeln säger klart och tydligt, när det står men att himlen är som ett tält, står det. Ja, men vänta här nu, stopp, stopp. Tältet betyder inte att universum är som ett tält. Universum är som ett tält, men det säger, betyder inte att jorden är liksom själva grunden, utan vi befinner oss mitt i detta. Runt omkring oss och, och det står massa saker så att det här med att jorden är platt, det, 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 det håller inte. Men, men, jag säger inte att alla är dumma kristna som tror på att jorden är platt men poängen är jag, jag känner till mycket om det här, jag har läst mycket om det här, jag har varit i debatter med folk som tror på det här och så vidare. Så de är inte dumma och ointelligenta men det är så här att det, det är lätt att argumentera för en sak som är svårt att bevisa. Och det är inte så lätt att bevisa och kunna räkna ut saker och ting. man kan, därför att Därför att eh, man måste vara ganska kunnig och ha en... en, en, en vara ganska välutbildad för att kunna räkna ut och bevisa att jorden inte är platt. Och, och det finns svar som de ger hela tiden som inte alltid är rätta, men som kan vara svåra att besvara. Nu drog jag in oss på ett, ett stickspår här. Jag beklagar Oof. detta. Men jag visste att de här frågorna kommer i kommentarsfältet. Så därför tog jag upp det. Okej. Okay. Ska vi gå vidare med julen, Petrus? Ja, vi fortsätter. Så, ja. så det, troligen så började då de kristna att fira julen som en motpol eh, eh, till alla de här hedniska högtiderna som fanns. Och då valde man att ta den här tiden Eh, som, som man då kunde beräkna, då hade man de här argumenten som det inte för, finns direkt, det står inte i Bibeln. Ja, den 23 mars så skapade Gud i jord eller eh, oktober. Men man kan ändå komma fram till det när man beräknar men det är inte så lätt att göra alla gånger. Men man startade julet Inom att jul på det här viset. Och eh, då började naturligtvis, och när kristendomen bli, fick mer och mer makt och tog över hela samhället, så hade man ju de här traditionerna. Och man firade att det var den 25 december, eller 20, vi har ju 24, men 25. Och man sa då föddes Jesusbarnet och fokus var på Jesusbarnet och det är ju inte fel. Det är, in, det är inte fel att fira en högtid där då, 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 då Jesus födelse, då, då, då man bejakar profetiorna om att de gamla testamentets profetior gick i uppfyllelse när en jungfru skulle bli havande och födde sin son. Så det är en välbehagliga saker. Men sen så som i alla tider så så faller kyrkan av och, och, och juletiden blir att man, man slutar att fokusera på Guds ord och Bibeln och de sanningarna. Och så börjar man supa och prästerna eh, driver hor och super sig berusade eh, eh, och ligger med horor på juletiden. Och det är väl klart att det är fel och då kommer puritanerna eh, och eh, eh, de här. På den tiden så söp man sig berusad och man söp och man bedrev otukt och hor och alla möjliga saker. Så då blev puritanerna, nej det här kan vi inte fira, det här går inte längre. va. Mm. Så det var inte så att de var emot, puritanerna var inte emot själva budskapet om julen och så vidare, men de var emot detta, detta spektakel som man höll på med och dansade kring granar och hade sex och bedrev otukt och alla sådana saker. Det var det de, som de var emot. Va? Men då är det så här att Eh, då, då är det så här faktiskt att eh, människor som idag är emot juletiden, de måste du nämligen pröva själv. För att oftast så vill de att man ska gå tillbaka till den gamla testamentet och fira de judiska högtiderna istället. Och det är det här som är problemet. Problemet uppstår då liksom att det finns idag hebreister och de som vill gå tillbaka till det gamla testamentet som vill fira lagen som vill hålla sig till koshermat som vill fira högtiderna i gamla testamentet och som vill att vi ska bli liksom tillbaka till det judiska. Men då säger ju Bibeln klart och tydligt när vi läser i Kolosserbrevet kapitel 2 och vers 16 och 17. Då står det så här. Låt därför ingen döma er för vad ni äter eller dricker eller hur ni iakttar högtider. Eller, eller nymånar eller sabbater. Sådant är skuggan av det som skulle komma Själva kroppen är Kristus Amen. Så att. Nya testamentet säger det gamla, det är bara skuggbilder Så att gå tillbaka till att fira dem högtiderna i gamla förbundets tid det, det är att gå tillbaka till skuggorna Själva verkligheten i Kristus mm. Och så läser vi ett annat ord i Galaterbrevet kapitel 4, vers 9 till 11 Men nu då, då Men nu Då ni känner Gud, Jag än mer Har blivit kända av Gud hur kan ni då vända tillbaka till dessa svaga och ynkliga människostadgar som ni på nytt vill bli slavar under? Ni iakttar noga dagar och månader och särskilda tider och år. Det, är alltså det, det var ju judar som kom till Galaterförsamlingen och ville införa de judiska högtiderna. Jag är rädd för att jag har ansträngt mig för Det vill säga. Att iaktta högtider och så vidare, det kan man göra men man får inte sätt, lägga någon frälsningsvikt vid det hela. Och man ska inte säga att det är viktigt för att högtider är det gamla förbundet, det är skuggbilder som pekar fram emot verkligheten som är Jesus Kristus. Amen. Det är jätteviktigt. Och Romarbrevet 14 läser vi så här. Den ene sätter en dag högre än en annan. Den andra håller alla för lika. Var och en bevara fullt övertygad i sitt sinne. Alltså. Poängen är då det finns en del som står här kristna som säger att ja men alla dagar vill jag leva för Gud. Mm. Och andra kristna finns det som men jag vill faktiskt ha en liten stund då, då jag vill fira och tänka på det och det är inget fel i sig. Men man får inte lägga en vikt i att det är frälsande att fira till exempel juletiden. Så det är precis som du sa i början. Det kan väl inte vara fel om att minnas Jesu födelse på jultiden och att fira och att, att upphöja Jesus och tacka Gud för att han sände den finaste gåvan och sen också då ge gåvor till varandra som, en, som ett bevis för att Gud gav den största gåvan så att vi kan ge en gåva till varandra. Men, men då går vi liksom till Guds ord, inte till de hedniska stadgarna och traditionerna som finns ute i de ockulta sataniska hedniska världen. Va? Och det är viktigt. Och då kommer vi till den här grejen med julgranen. Som är så viktig. va eh, och då är det en del som säger så här, nej, den här julgranen den är verkligen satanisk. Va? För om vi går till Jeremia 10 och vers 35, 5 så står det om julgranen. Ska vi läsa Jeremia 10, vers 35. 5 Hör det ord som Herren talar till er, ni av Israels hus. Så, så säger Herren, ni skall inte ta efter hedna folkens sätt så att ni skräms av tecknen på himlen. Därför att hedna folken blir skrämda av dem Ty folkens seder är förgänglighet Ett träd i skogen hugger man ner Och hantverkarens händer formar det med yxan Med silver och guld pryder man det och fäster det med hammare och spik För att det inte ska falla omkull Likt fågelskrämmor på ett guldgurkfält står det där och kan inte tala Man måste bära dem Ty det kan inte gå Var inte rädda för dem det. det kan inte göra något ont och att göra något gott förmår det heller inte. Alltså, då är en det så att säga, här, det här är julgranen, Klart, klockrent är julgranen. Man, man sätter upp så här, ja men återigen. I kontexten om man läser det här ytligt så kan man komma fram, att ja det här är julgranen så, så är det många kristna som säger, det här är julgranen, så citerar de Jeremia. Men i kontexten om, man, om du studerar den så handlar det om Okej okay. Så vad man gjorde är att man dyrkade och avgudade de här träden, man böjde sig inför de här träden och, och trodde att de kunde göra gott och ont. Man sa att de var gudaväsen. Mm. Och det är ju naturligtvis satanisk och demonisk, om man gör detta så är det någonting förkastligt som man måste slänga bort. Men själva julgranen är, är ju inte satanisk. Och nu kommer vi till det här med, med, med vad som är så viktigt för att Julgranen har ju, eller jul, jag säger julgranen, granen, trädet granen har ju Gud skapat. Gud har ju skapat alla träden. Halleluja. De är, det är Guds skapelser. Sen att man då använder ett träd i sin avgudadyrkan, det är sataniskt och fel. Men Guds skapelse av trädet är inget fel. Och om jag ser en vacker blomma och bara för att de använder brom, blommor och, och pryder avgudatemplena så alltså är ju inte blommorna falska och orena och sataniska skapelser som bringar förbannelse in i vårt hem när vi tar in dem. Jo, kanske om du tar blommorna som finns i Agudatemplerna. för de är för, kanske förbannade med sina saker. Men att plocka blommor ute och bara prisa Gud och säga tack Herre för den underbara skapelse. Jag vill ta hem de här blommorna till min fru och säga min älskade hustru, här får för jag älska dig. Och så sätter min hustru det i en vas på, på, på vardagsrumsbordet och, och så prisar vi Gud och man sitter och beundrar de här blommorna och säger tänk vilken Gud vi har som har skapat det. Det är väl ändå fantastiskt, det är inget det ja. i det. Utan de då prisar vi gud. Amen. Och, och, och naturligtvis så finns det ju väldigt mycket okult kring eh, olika saker, men vi får inte vara barnsliga här. Och låt mig nu få berätta här lite grann med. Inte vin, det, det tyvärr är tyvärr Coca-Cola, jag har en svaghet för Coca-Cola, förlåt mig. <laughs> jo, men vad som är genialt med regnbågen till exempel. Regnbågen är ju någonting som Gud gav som ett tecken till Noa att, att han inte längre skulle komma med dom som en flod över vår värld Men nu är det så att mycket, många satanister använder sig av regnbågen Många homosexuella organisationer använder sig av regnbågen Så då är det ju så här att Åh nej Vi får inte Det står om regnbågen i bibeln Regnbågen, bibeln är skriven av okultister. Det är de här satanisterna som har lagt in regnbågen och sagt att det är Gud som kommer med regnbågen. Nej, det är tvärtom. Det är tvärtom. Det är Gud som skapar regnbågen. Sen har satanisterna tagit det som Gud har skapat gott och perfekt och fullkomligt. Så har satan gjort det till sitt. Det vill säga ockultisterna tar regnbågen till sig och säger att det är satan som har gjort det här. Det kommer från oss. Nej, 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 nej. Det kommer inte från satanisterna. Det kommer inte från satan. Det kommer från Gud. Och Det är välbehagligt och därför så hade vi när vi var verksamma på ett ställe där det var mycket ungdomar som var, kom från Det var mycket, mycket det på det området. Vi startade ett kristet café och det caféet kallade vi Café Regnbågen. Då tänkte vi Café Regnbågen, det, det kommer att tala till okultister och även homosexuella och andra så de får komma. Så vi tömde hela. Alla, all, alltså, fritidsgården. Vi hade 80 ungdomar som kom dit och det var fullsmockat hus och vi predikade Jesu budskap. För Kärlekens budskap och sanningen för dem och det alla fick höra. Så att man ska vara vis. Har jag, jag har en sån här logga på, så nu kommer ni se mig sen då, pastor Peter, så har jag en logga på En sån här korp, korp. Och jag fick den till mig för att jag skrev en låt för jag är musiker och jag skrev en låt som, som handlar om korpen. Och eh, den handlar om eh, hur korpen liksom i sig är känd för att liksom stå för död och, och, och det här med korp, när korpen kommer så är det, oh, det är ett domsbudskap, oh, man hör korpen kraxa och så vidare, folk är rädda för korpen. korpen och svartkonst. Ja, svartkonst, ja precis va och, och, och sånt okkultism. Och men Jesus talar om korpen och Guds ord talar om korpen och säger att korpen, och Guds, korpen fick bekänna profeten Elia och ge honom mat och så vidare. Korpen är en Guds skapelse. Och då skrev jag om det att så korpen är en bild på liksom att i sig själv är den mörk och, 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 och står för förbannelse. men den får ändå sväva på Guds himmel och leva i Guds nåd och föras av Guds vind. Skrev jag sången om. Och då tog jag då efter den korpen så så det är Gud som har skapat korpen till något gott för det står när han skapade allting så var det någonting gott. Amen. Och korpen är god. Men sen bara för att satanister och häxor har tagit korpen och använt det naturligtvis. Många av de här shamandjuren och, och häxfåglarna och så vidare. Det är ju korpar och så vidare och de använder sig av eh, korparna många gånger och, och jag känner mycket väl till detta med korpen sataniska. Men jag har det som en symbol för att då får jag Får jag också tala på liksom det här. Jag, jag, jag snor tillbaka det som sa har stulit från gud. Som man ska göra ja, visst. Och På samma sätt är det då med med till exempel för att ta en grej här med det här med numerologi och nummer. Bibeln talar om att sjutalet är viktigt. Sex, se, talet sex är en människas tal. Sjutalet är det gudomliga talet och så kan man tre talet och så vidare. Ett. Men poängen är att man, man får vara lite försiktig med det därför att Många satanister använder sig av det här med numerologi och det är sataniskt. Det är, det, det är liksom det är kabbala. Det är, det är riktigt mörker. Men om man, om man då liksom om jag till exempel har en eller en etta då går den som att nej men vänta, tre. det står ju för det. Då. Och sju, många satanister använder sig av sju, sju, då. Inte bara 666 utan sju, sju, sju. Så att, jag menar, man får, man får vara lite att, och, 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 nummer och olika tal, det kan vara okult men det behöver inte vara okult Och vi får inte tolka som allt som har med sex att göra att det är sataniskt, alltså numret sex. Eller någonting annat, åttan som är okultisk tal och okult tal och så vidare. Så man får vara försiktig eh, så att man inte hamnar i ett överandligt många spädbarn i Kristus som är omogna de, de ser Satan bakom allting. Ja visst finns det Satan där och visst är det så. Men du får ju inte, du får ju inte liksom tolka in någonting som är sataniskt som inte är sataniskt. så att säga. Det var därför jag tal, talade om det här med korpen och regnbågen och så vidare. Så visst finns det så. Men då, samma sak är det då med, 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 med julgranen. Julgranen är ju skapad av Gud. Och eh, om du använder det som Gud skapade och tog in det i ditt hem. Och då återigen tänker vi så att, ja, ah, vårat hem är ju precis... Alltså på 1500-talet när man tog in... Det, det står faktiskt, det är ganska intressant här, det var en, en, en... Jag läste upp det här, liksom, uppdatera mig lite grann. Eh, det var alltså en man på 600-talet, eh, en munk ifrån Devonshire i UK som åkte till Tyskland och predikade evangelium som missionär. Han kom till Tiringgia i Tyskland. Och Han gjorde mycket gott där. Och På den här platsen så säger legenden då att han, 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 han tog upp en gran och så satte han någonting uppe på, på granens topp som var en, som en eh, trekant så här. Och då tänker vi alla så här, åh det är allseende, det ockulta! Illuminati, åh! Och så här, nä, han ville med, vi, med trekanten visa om treenigheten, inte om den sataniska biten. Och så ville han ha den där treenigheten, så predikade han om den här, jul, med den här julgranens hjälp och så blev den här platsen, Teringia i Tyskland, blev alltså den plats där det här med julgranen eh, födelse, det var på 1100-talet. 1100 Sen då så dekorerar man i Riga, 1510-talet, precis som Mikael har berättat här, en, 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 eh, en gran och, och gjorde massa saker och ting. och nu mycket av detta är ju liksom det är köpmän och så vidare. Va? Men det finns en detalj där. Du sa att rosen stod för Mar moder Maria som, som de säger i katolska kyrkan. Och det är ju sataniskt. Vi ska inte fira någon moder Maria här. För att det är Jesus som är centrum. Men Maria var ju ändå en helig kvinna måste jag säga. En, en ren helig kristen kvinna va? som älskade Gud. Men då var det så här att har ni hört sången? Det är en ros utsprungen från Jesse och stam och där pekar på Kristus. Rosen pekar på Kristus. Men okej, okay, vi ska inte gå in på det, men jag tänkte på det när du nämnde detaljerna där kring, kring rosen. Så det kan lika gärna vara det. Men många gånger så, så tog man köpmännen, de har tagit kristna helger och, och och vill göra dem till liksom, så här för att de ska kunna sälja och så vidare. Va? Ja, visst. Och det är ju fel. Men då är det så här. På den här tiden så luktade det ganska illa i, i husen där man, eh, där man bodde. Och det var så här att man hade ju inte toaletter och man kunde inte tvätta sig så, så bra på den tiden och det var, var, fanns ju liksom ingen luft konditionering eller något sådant luftgrej. Så du kan ju tänka dig hur det var när man, när man när, hur, hur det luktade i hus och så, sånt där på, på den tiden. Så det, det luktade väldigt illa ska jag säga. Och då ville man på i den här jultiden fira det här genom att ta in då en gran som var som en slags parfymgrej för att ta in och så samtidigt då så satte man en stjärna på, längst upp i toppen på julgranen som skulle vara Betlehemsstjärnan, en symbol för stjärna som leder oss till Kristus. Mm. Sen så satte man ljus och änglar, senare blev det, och så blev det senare då presenterna som skulle gå. Därför att Gud hade gett oss den största presenten så vill vi också ge presenter för varandra. Och det, det är inget fel för man predikar evangelium. Med den här granen, man predikar, det, man är Fokus är Jesus, inte sataniska, demoniska, ockulta väsen och så vidare, traditioner, det är fel. Men då, frågan är då Då kommer ju frågan liksom att det här med att Kan man ta in en gran? Ja, om du inte sätter något andligt i det. Om det inte är något katolsk villfarelse med helgon, med, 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 med dyrkan av Maria eller något annat okult. ja då kan du ha en gran inne. Och om fokus blir på Jesus Kristus. Så julen så firar vi, då, då har vi julgranen. Vi sätter upp en stjärna så, så berättar pappa, eller den som nu har, det där är Betlehems stjärna, det var när Jesus föddes. Och så tar man och läser den skriften, ja, vet, som visar oss på vem Jesus Och då gör man det på rätt sätt. Då firar man jul på rätt sätt, där fokus blir Jesus. Och då får vi glädja oss med god mat, med gemenskap. Och älska varandra, men vi firar inga hedniska sataniska seder. Det är jätteviktigt att vi tänker på det. Ja, så Och jultomten då? Ja, bra, bra. Det kom till mig. Jag bort det. Tack för att du påbörjade, bror. Jultomten är då... Eh, tomten i sig var ju en vätte, ett andeväsen som man offrade till i, i, i här uppe i Skandinavien. Man offrade julgröt och andra saker, frukter och sånt där för att blidka den här demonanden som då skulle, inte skulle eh, göra så att vi blev förbannade. Och eh, Den här tomten som vi har nu den kommer från Coca-Cola på 50-talet. Gjorde en Coca-Cola tomten den här med eh, röda kläder och, och vit och så vidare. Och sen har vi då eh, andra okulta väsen som, som var verksamma vid den här tiden. men den kristna traditionen som vi, som vi ska tänka på, det var en man som var biskop i Smurna i Turkiet som på juldagen alltså, ville då ge som gåva till de fattiga som inte hade någonting. Han gick ut till de fattiga på kvällen och gav eh, någonting, en present i deras strumpor som de hade hängt upp och, och så vidare. Och, och, eh, han hette ju då Sankt Nikolaus, eller Nikolaus hette biskop Nikolaus. Och han gick ut och gjorde gott mot de fattiga. Och han, på den tiden så hade biskoparna långt skägg och man hade en biskopsstav och man hade en, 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 en liten hatt. Och Den traditionen, då, när han gick ut och gav gåvor därför att Gud hade gett den största gåvan av alla i sin son så, gav, så ville han då också ge till de fattiga och andra som inte hade någonting. Och så gav han då en gång om året. Och han, heter ju då, han blev då Sankt Nikolaus som blev ett helgon i katolska kyrkan, som är falskt. Vi ska inte ha en massa helgon som vi ska be till. Men det är en sann berättelse i Turkiet då var det en kristen man som gjorde detta. Och det är den traditionen som vi kan föra vidare då den kristna traditionen. In sataniska andedemonsk vätte eh, jultomten. Att ge till andra är ju i högsta grad kristen tro. Ja. Mm. Så att, då har vi klarat ut det också. Ja. Och, och, vad gör du nu om alla frågor som du kommer få om du kan tänka dig ställa upp och, som jultomt på julafton när folk kommer att kontakta dig? Du har ju rätta förutsättningarna för det. Jag <laughs> tänker <ska> på <laughs> Coca-Cola och, och skägg. Jag, jag brukar säga så här. Då ska jag få predika evangeliet om Jesus Kristi födelse för er alla och då brukar det bli stopp. Då vill de inte ha <laughs> mig på Ja, då har vi fått lite till livs. Har vi missat något, Petrus, om julen? Vi uh, uh, ska se här nu. Uh. Vi har fått med julgranen, vi har fått med tomten, vi har fått med uh, det mesta, tror jag. Jag tror det också, faktiskt. Slutsatsen är att fira jul. Och, ja. Men gör, gör det på rätt sätt. Och, Precis. Det oh, är ju oh. Ja. Och ha det i hjärtat att det är Jesus födelse, att han kom till oss som en människa för att dö för vår skull. Det är det vi firar. Och att ge varandra gåvor är ju i högsta grad kristet, så att det är inget problem med det heller. Jag vet en man som, som Vuxen i en kristen familj och när han hade blivit kristen sen född. för att familjen var ju bara traditionellt kristet, så när han, han läste till, till pastor sen så han tog en jultomte på julafton, så spikade han upp jultomten på ett kors. Så gick han in till familjen och släkten och sa nu ska vi tillbe. Och alla bara, nej vad gör du för någonting? Ja men är det inte honom vi tillber? Den här jultomten. Och sen började han predika evangelium och så sa han nej det var Jesus Guds son som föddes till jorden, det var inte någon jultomte. Och det är han som är fokus. Så läste han julevangeliet och predikade budskapet om Jesus. Och då börjar folk tänka, det är därför vi firar den här högtiden. Och så fick man fokusera på Jesus. Och sen efter det åt man i glädje och tacksamhet till Gud. Och delade ut presenterna, gåvor till varandra. Och man tänkte hela tiden, därför att Gud gav gåvan först sin son, den största, dyrbaste Så ger jag det här du vidare till dig, Gud välsigne Amen. Amen. Ingen gåva är större än detta. Mm. Guds agape. Amen. Amen. Ja, då är det väl dags att avrunda för idag. Jag kan bara meddela dig nu, Petrus, att nu kom Eja in i vår telegramgrupp. Nu har vi väl ytterligare en medlem där. Då. Tack och hon då. Hon är en av de som har kontaktat mig i e-post. Jag sa till henne att uh, gå in i gruppen. Tack och lov. Så att ni välkomna ni andra också, ni som vill ja. ansluta. Så får vi se vad det blir av Herrens arbete i Sverige. Det är väl fullt klart att Herren behöver arbete i Sverige mm. som det ser ut just nu. Så. Men glöm inte att be för regering och riksdag. Just det. Och ska, vi göra det, Mikael? ska vi göra det, Mikael? Vi ber för Sverige och vi ber för vår regering. Vi ber för riksdagen om att den heliga Ande ska komma och leda den. I Jesu namn. Fader. Älskade Gud Fader i himlen. I Jesu Kristi namn vi ber. Vi välsignar vårt Sverige Herre. Vi välsignar regeringen Herre. Stefan Löfven och alla ministrar Herre. Kom din heliga Ande över dem. Led dem på rätta vägar Herre. Låt dem få ta rättfärdiga, riktiga, goda beslut som bygger på ditt ord Herre. Låt dem stifta lagar som är rättfärdiga och, hela och heliga och goda Herre. Herre vi ber för riksdagen Herre. Vi ber för alla de som politiker som är verksamma där. Led dem Herre. Skydda och bevara dem. Omslut dem, låt dem få se ljus i ditt ljus så att de kan ta rättfärdiga, riktiga, goda beslut som bygger på ditt ord, så att de kan rösta på det rätta, riktiga, Herre. Välsigna konungen och drottningen, Herre. Välsigna prinsen och prinsessorna, Herre. Välsigna hela konungahuset. Det står i Bibeln att vi ska välsigna kung och överhet, Herre. Låt dem få möta dig i kärlek och välsignelse. Och så ber vi för hela Sveriges folk, Herre. Vi ber om en väckelse Herre, ut ja, din Ande över Sverige Från herre, norr till jag. söder Herre Kom med din Andes kraft, öppna en dörr för ditt ord Herre Låt folken få möta den uppstående frälsaren Jesus Kristus Fader, vi ber om att du ska verka med mirakler, under och tecken Herre, uppväck de döda, befria de fångna, hela de sjuka Herre och fräls det som är förlorat Fader, i Jesu Kristi namn vi ber Amen. Amen Halleluja. Amen. Tack och lov. Tack och lov, ja. Då så, då eh, avbryter vi för idag och eh, ska vi försöka hålla schemat och köra på fredag igen? Petrus? Absolut, absolut. <laughs> Det är gott. Ja, så Gud välsigne er. och Nåd och frid. Och, eh, nåd och frid. Vi hörs. Frid. Hej.